Alltså, framförallt så tecknet som finns på anpassning, det är att du själv märker att du har ett tickande hela tiden. Och så söker du efter det ena. Och så tar du in det och så blir det lugnt en sekund och så fortsätter tickande. Och så söker du något annat och så tar du in det. Alltså du kan märka på dig själv att du får och får och får och får. Och precis när du får det så kan du känna nöjd. Men det stannar inte kvar. Det blir inte något ljust inuti dig. Det blir inte som ett skimmer. Det blir inte som en nöjdhet. Alltså som en balans inuti. Utan direkt så startar ett nytt behov och ett nytt behov och ett nytt behov. Och då kan du märka att det här alltså det hjälper ju inte hur mycket jag än får. Jag blir ju inte nöjd i alla fall. Och så känner du av det missnöjet. Och när du känner av missnöjet, då kan du sällskapa med det missnöjet och tänka så här: okej, det här kan inte vara den vägen som gör att man lever i nöjdhet inuti, för då skulle jag vara nöjd. Jag kan äta mig mätt och jag har kläder så jag slipper att frysa. Jag har så mycket kläder så att jag vet inte vad jag ska välja att ta på mig. Och det finns så mycket att köpa och jag har så pass mycket pengar så jag kan köpa precis vad jag vill. Och så blir jag inte nöjd för att jag inte hittar vad jag ska köpa. Jag bygger ett hus till och skaffar mig en sommarstuga och skaffar mig en husvagn och så skaffar jag mig en båt. Och sen till slut så har jag så mycket så att all min tid ockuperas av att ta hand om alltihopa det där som jag äger. Och ändå så är jag inte nöjd. Men du kan leva på ett sen väldigt länge. Sen när jag har gått ur skolan, sen när jag har fått en fru, sen när jag har fått mina barn, sen när jag har fått mitt hus, min bil, min båt, sen när jag har fått, och så lever du på det och så blir du 42,5 år. Och då inträffar det att det där som skulle komma sen, alltså lyckan som skulle komma sen, tillfredsställelsen som skulle komma sen, den kom inte. Det som kom var att du fick en oherrans massa mer saker att ta vård om och ta hand om. Och det som händer då åker du ner i en depression. Alltså, är livet verkligen värt att leva? Tjänar det här någonting till? Det spelar ingen roll hur mycket jag gör, jag blir ju inte nöjd i alla fall. Det spelar ingen roll hur mycket jag får, jag blir inte nöjd i alla fall. Och jag kan inte längre lura mig med att om jag hade 1 miljon till så skulle jag bli nöjd. För att jag vet att jag kan skaffa mig 1 miljon men inte blir jag nöjd för det. Och det är då du kommer till vägs ände i anpassningen. Du kan vara hur vällyckad som helst. Du kan ha alla de examer du vill. Du kan äga allt det du vill. Och likväl så räcker inte det för att vara tillfreds inuti. Och det är oftast då man upptäcker att nej men vad ska jag göra? Och då finns det ju alltid en massa både terapier och annat sånt här som säger att om du gör den här yogan eller om du tar den här terapin och så vidare. Och de är inte dåliga. De är alldeles utmärkt bra. Men de är inom samma system. Och det handlar inte om det utan det handlar om ett omtänkande. Det handlar om att gå tillbaka och återta det som man någonstans gav upp när man var liten och gick över till anpassning istället för autonomi. Och du kan märka det i nästan alla situationer. I nästan alla situationer där du med förnuftet kan veta att det här är ju världens mest lyckade, har ju världens gulligaste familj. Och ändå känner jag mig inte nöjd. Det kan inte vara fel på vad ska jag säga, livet, utan då är det tankefel. Och eftersom så många har det tankefelet så kan man ju tro att det är normalt, och det är det ju. Det är allmänt rådande, men det är inte naturligt. Naturligt är just att kunna titta sig omkring och se att inget hotar mitt liv just nu. Då kan jag slappna av. Då kan jag vara alldeles nöjd och tillfreds inuti. Och sen så kan jag titta, okej, vad kan jag göra då? Jag kan göra allt det jag hade tänkt göra, men det finns inga måsten eller ska
Eller så. Det finns det som är nödvändigt, att laga mat och diska och städa och ta hand om barn och sådana saker. Men när jag gör det utifrån att jag är nöjd så är det ju bara en tillgång, det är bara ett privilegium. När jag gör det utifrån ett måste så blir det ju ett ok, då blir det ju tungt. Och då kommer jag också till gränsen för nu vill jag ha valuta för det, nu vill jag ha något tillbaka. Eller ja, nu kan de gott sköta sig själva. Alla sådana här värderingar som vi har och framförallt alla värderingar som går på att andra egentligen får del av våran besvikelse för att vi inte är nöjda. Det är därför att vi är i anpassning istället för i autonomi. Och det är just på vårt eget beteende, just på våra egna reaktioner och vårt sätt att vara så kan man märka om en människa är i autonomi eller om en människa är i anpassning. Den som är i anpassning, den är nästan alltid i misstro mot sig själv och vill kamma hem så stor vinst som möjligt. Och den som är i autonomi, den är bara intresserad av det här fascinerande som den håller på med. Det för mig var det så otroligt tydligt, har varit så otroligt tydligt många år när jag har tittat på Nobelprisutdelningen. Därför att det är så tydligt vilka som Nobelpriset bara betyder att ja, det var ju trevligt att få det. Men alltså det är så otroligt lite viktigt i deras liv. Det är klart att det är trevligt att få en uppskattning, men det är ju inte därför jag håller på att forska, så det spelar mig egentligen ingen roll. Men visst, det är ju ett erkännande. Och det var så intressant med den här mannen, som en av de där som fick priset i fysik. Han som pratade om den här mörka materien och som hade forskat på den. Och det var så otroligt påtagligt när den som intervjuade honom frågar: ja, men alla andra blev ju så missnöjda med dig på din institution för att du fortsatte att forska på det, att du inte bara lämnade det och fortsatte att forska på den ljusa materien. Ja, jag vet det, men jag var intresserad av det. Ja, men alltså de slutade ju att prata till och hälsa på dig i korridoren. Ja, men jag fortsatte att hälsa på dem. Ja, men de gick ju ut ifrån fikarummet när du kom in. Ja, vad betyder det här känslomässigt för dig egentligen? Så tänkte han en bra stund och så sa han: ja, det betydde att jag bytte sekreterare. Och va? Sa hon då. Och då sa han: ja, den sekreteraren jag hade, hon ville ju tillhöra de andra, så då fick hon ju det. Så då tog jag någon som inte brydde sig om det utan som tyckte att det var roligt att vara med mig och fika med mig istället. Och det var liksom det hela. För övrigt så, ja, men jag tänker ju fortsätta med det här sen om folk tycker om det eller inte tycker om det. Det får de väl göra som de vill. Och det är just den friheten som finns i autonomin. Att du låter andra vara precis som de är. Men du är nöjd med det du gör innan du gör det. Och medan du gör det. Så att du bara ser den nöjdheten och lyckan som strålar ut ifrån den personen. Sen kan ju autonomi också betyda att man är det mest eländiga. Men det är ändå så att hur eländigt man än har det så finns det en nöjdhet i botten. I och med att man är sig själv och ett med sig själv. Och man är i livets ofullständighet precis som den är. Men för mig så är det ett så påtagligt exempel när man ser en Nobelpristagare som får den högsta vinsten och som är så väldigt oaffekterad utav det. Utan som, ja, det var väl trevligt. Så där finns skillnaden. Man kan ju se konstnärer och författare och sådana som verkligen är autonoma. Och sen kan man se sådana som verkligen är i största formen av ångest och smärta och rädsla för hur omgivningen ska ta det de skapar, så att säga. Och de lider verkligen av att inte hitta vägen till att vara i den nöjdheten inuti. Sen har man en slags
majoritetsmissförstånd att man tror att man skapar bättre när man är missnöjd än när man är nöjd. Men det är en myt. Därför att när du är i dig själv, när du är autonom och är i den öppna sårbarheten där du verkligen är stark, då har du ett enormt impulsflöde i din kropp. Och då är du kreativ, operativ och utforskande av världen och verkligheten. Och det kan man ju se på små barn. Inte de passiva när de är nöjda och tillfreds. I vart fall har jag aldrig sett ett barn som är passivt när det är nöjt och tillfreds. Då är det ju igång så hela tiden. Och upptäcker världen och verkligheten och nyfiken på allt som finns. Och det är det naturliga för oss som människor. Så varför det helt plötsligt skulle ändra sig när vi blir vuxna, så är det inte. Utan det handlar om att vi går in i anpassning. Och då blir vi antingen passiva eller trotsiga. Och så missar vi den kreativiteten från insidan.